tyska chassitillverkaren Nanoxia har faktiskt gått bra tidigare i våra chassitester. Deras Deep Silence chassi har vunnit utmärkelser och de har varit duktiga på att skapa prisvärda lösningar med faktiskt lite roliga tekniska lösningar som kanske inte är så vanligt på chassimarknaden, som kan vara rätt förutsägbar. Ett intressant chassi man har med sig här till Computex är den här skapelsen som faktiskt inte har något namn ännu. Det här var första prototypen man fick tag i för just den här mässan. Och som ni ser så är det ett förhållandevis litet chassi. Mini ETX handlar om formfaktorn och direkt så ser vi ju vissa likheter med ett chassi vi testat tidigare på Nordic Hardware, Bitphoenix Prodigy. Och det är inte bara utseende och storleksmässigt som det här är tydliga likheter mellan de här två. Här handlar det om att få in ett Mini ETX moderkort med kraftfulla komponenter i ett förhållandevis litet format. Och man tog till exempel upp Asus lansering här av deras ROG-moderkort i Mini ETX-format. Att överklockning i Mini ETX-format kommer på bredare front och det vill man då stödja även chassimässigt. Det här Nanoxia-chassit har en liknande design som Prodigy. Det är ganska stort för att vara Mini ETX. Men tanken är väl här att man ska få ett så litet system som möjligt utan att kompromissa med prestandan. Och som vi ser här, Mini ETX-moderkort. En riktigt rejäl luftkylare. Du får även plats med radiator här uppe om du vill. Men som sagt, har du ingen radiator för plats med rejäl luftkylare. Hårddiskbur nedanför moderkortet som du kan dra ut, installera hårddiskar, trycka in så att du behöver inte in och mecka i själva datorn. Plats för stor radiator här framme, 240 mm, eller om du då vill köra dubbla 140 mm fläktar eller faktiskt även en ensam 230 mm fläkt. Det som är lite så här typiskt för Nanoxia är att man har lite fiffiga lösningar på olika saker, och det har vi bland annat här med moderkortsinstallationen. Det här är en moderkortsplatta som du kan skruva av, dra ut, sätta på moderkortet utanför chassit, trycka in och ha installationen färdig, vilket gör det smidigare än att då behöva kränga in här och fixa själv. Och likaså hårddiskarna som du kan dra ut hela hårddiskburen. I övrigt så kommer den då med ett top-cover här som kommer i två olika format. Antingen det här fasta om du vill satsa på ljudnivå, alltså låg ljudnivå och inte ha några fläktar här uppe, eller ett mesh-galler, och det kommer då att komma båda varianterna när du köper chassit. Även sidopanelen som vi har här har vi samma. Här ser vi då mesh-alternativet, och du kommer då få både två solida och två mesh-varianter, så du kan byta det här efter den kombinationen som passar dig bäst. Och mycket kylning får plats i det här chassit. Som sagt, vi har flera fläktar där fram, vi har även flera fläktar där bak. En 140 eller faktiskt en 150 mm fläkt med 140 mm skruvar får plats här uppe. En 120 för hårddiskarna. Och tittar vi vidare på andra sidan så har vi då andra intressanta komponenter. Grafikkort, som ni ser här får man plats med riktigt stora lösningar. Fullstora grafikkort, inga problem. Och till skillnad från Prodigy får du även plats med riktigt stora nätdelar. Så att det här Nanoxia-chassit ser ju faktiskt riktigt spännande ut. Vi har tyvärr inga prisuppgifter på det, men om vi ska se på Nanoxias tidigare chassin så skulle vi tippa på att det blir ganska konkurrenskraftigt. Sista intressant detalj som nästan glömde att nämna här är att man även kommer att flytta de här USB-portarna till högersidan. För tanken är att när du har på den här chassisidan så ska du kunna lägga chassit ner i desktop-läge. De kommer sätta fötter, de skickar med fötter du kan sätta här på chassisidan. Så att du mer eller mindre kan skapa en desktop-lösning. Alltså sätta ner chassit så här, lyfta upp det lite från marken och få en lägre ljudnivå och ett annat sätt att ställa chassit. Själva designen är kanske inte det snyggaste chassit vi har sett, det kan vi väl inte påstå, men funktionsmässigt spännande lösning för de som vill ha mycket kraft i ett litet format.